Jag har jobbat väldigt hårt och det var jag inte beredd på. Det måste jag helt ärligt erkänna. Jag trodde... Egentligen så var det så här att de sa till mig på förlaget att ditt arbete är inte slut när boken kommer ut i tryckt form. Och då kände jag mig, nej eller hur? Men det är verkligen sant. Man måste hela tiden ställa upp på saker, visa upp sig, åka ut och prata med folk. Och jag älskar den delen. Så det är nog mycket det som gjort att min första bok har nått ut och sålt bättre och sådär. Sedan har jag absolut tagit hjälp av de som kan. Jag har alltid varit väldigt förtjust i att be folk om, som kan sin sak och ge mig råd. Jag är typen som absolut kan ringa upp någon som jobbar med marknadsföring och fråga, skulle vilja ställa svar på några frågor som jag har. Det var så att jag fick erbjudande om en föreläsning, det första jag fick innan min bok hade kommit. Och hon som bokade in mig till den här föreläsningen jobbade med böcker och henne frågade jag massor med frågor. Jag sa att det får ingå i lönen liksom. Så fråga folk, Nina Jansdotter tog jag mycket hjälp av med min första bok, fantastisk. Hon har lärt mig otroligt mycket. Du, Petra Aventon, sa jag ditt efternamn rätt, har också lärt mig otroligt mycket. Varenda människa som man jobbar med, och jag var verkligen ny, jag hade ingen aning om vad jag gav mig in på när jag gav ut min första bok. Och jag har haft ett rätt så kul liv, först uppandet var helt nytt för mig och sen kom, nej teatern kom först men sen så uppandet och nu böckerna och sådär. Någonstans så förstår jag att det är en dröm att ge ut en bok. Det har aldrig riktigt varit min dröm. Med det sagt så vill jag nog ändå, jag är väldigt stolt över mina böcker, jag tänker inte säga något annat. Och jag ville ge ut den när den väl kom så pass långt. Men jag trodde inte att det var så många som hade den drömmen. Och jag får ju jättemånga frågor och förfrågningar om spökskrivningar och sådär liksom.